eftersom det pågår så mycket påstående i alternativa media, så ska det väl vara vår uppgift att ta reda på hur det är, oavsett vad vi kommer fram till. Vi kan ju inte tassa, vi kan ju inte vara med i någon slags kampanj för det ena eller andra. Då har vi gett upp journalistiken. After declaring that its welfare system was collapsing under the strain of up to 200,000 refugees, Sweden today became the latest European country to impose border controls. Vi blev egentligen helt översköljda av antalet människor som kom till Sverige, som gick på Öresundsbron. Jag respekterade att Sverige gjorde sådan och att Tyskland gjorde sådan. Men jag är glad för att Danmark inte gjorde sådan. Jag som filmare omnämndes ju i artiklarna som skrevs om det, och jag blev kallad för massa konstiga saker. Allt ifrån rasist till PK-idiot eller något i den stilen. Det är fullt möjligt att leva i Malmö och tycka att det är en jättemysig stad. Men det stora problemet och det som jag tjatar om måste göras någonting åt, det är segregationen. Killar, kanske 5-6 stycken i 17-18 års ålder, som har varit väldigt stökiga här över tid, som har kastat möbler och kastat böcker efter besökare. På senaste tiden har jag även fått vara på skolor, det har vi inte haft innan, det har vi inte behövts innan. När jag gick i skolan har det aldrig varit att det har funnits väktare eller ordningsvakter på skolan. I am paying taxes to the government. I haven't been doing anything wrong. It was my previous company who did the mistake, and they get to deport me. That's really, really strange and totally unbelievable for me.